Jag tänker att vi väntar några minuter till så ser vi om det dyker in några fler. Men nu kanske vi ska köra igång. Så Sara Vide Gustafsson heter jag och är lokalordförande för KUF, kandidat under läkarföreningen i Linköping. Och jag hälsar er välkomna till Global Health Weeks andra föreläsning eller event som idag då hålls från Linköping. Och på grund av pandemin så är Global Health Week i år online, vilket också möjliggör att man kan vara med på de andra lokalorternas evenemang. För det är ett årligt evenemang, det här Global Health Week, och som hålls på de flesta orterna i Sverige där det finns läkarprogram. Och arrangeras då av kandidatunderläkarföreningen. Och just för att man kan titta på andra orters evenemang så vill jag påminna om att ni kan kolla på gårdagens event som handlade om kvinnohälsa och som hölls av KUF Örebro. Och det kan ni se på Facebook-sidan. Men nu till dagens föreläsning som ska handla om jämlik eller snarare ojämlik hälsa. Och dagens gäst är Margareta Kristensson som är professor emerita vid Linköpings universitet och överläkare i socialmedicin. Och jag tänker att du får presentera dig själv lite mer strax, Margareta. Så vill jag bara säga, har ni några frågor så är det bara att ni skriver dem antingen i chatten eller i question and answers-funktionen här på Zoom. Alternativt om ni hittar på Facebook så kan ni se det, så kan ni skriva i Facebook-chatten. Så håller vi lite koll på det. Så tar vi en frågestund när Margareta är klar, helt enkelt. Och vill ni gärna prata istället så är det bara att ni gör samma sak. Ni kan skriva till mig. Och så ger jag er chans att prata sen, när det passar, helt enkelt. Men nu så lämnar jag över till Margareta. Tack så mycket. Då ska vi se om, bara om jag kan få upp min bild. Tyder det att du ska släppa ner först? Titta. Tack för att jag får vara med. Vi ska alltså prata om jämlik hälsa och det kanske skulle heta ojämlik hälsa, men hur som helst. Min fråga till er är om ni tycker att vi har någon form av problem också i Sverige när det gäller jämlikhet eller om det är någonting som är passerat sedan länge sedan. Jag heter alltså Margareta Kristensson och jag är professor emerita. Jag gissar att ni alla vet vad det är. Jag fick lära mig häromdagen att det betyder utsliten professor. Men det behöver det inte vara, utan det är att man är pensionär och så får man jobba om man vill. Jag finns alltså här i Linköping och kort om min bakgrund så är det att jag, när jag var så gammal som jag är nu, så efter att jag skulle bli kirurg så landade jag som barnläkare. Och det är som barnläkare jag har min kliniska profession som någonstans sen har präglat mig i allt mitt arbete, därför att jag älskade det där, det var att se hela patienten. För det är alldeles självklart att man måste se hela barnet. Att barnet är tryggt, för du kan inte ens undersöka att barnet är rädd, du kan inte lyssna på något hjärta. Att man självklart involverar familjen, att man självklart arbetar i ett långsiktigt perspektiv. För det här barnet ska leva ett långt liv. Och när jag olika skäl, bland annat inte minst för att jag mot alla odds blev mamma själv. Det var mot alla odds på den tiden. Och bestämde för att bli allmänläkare och kom över till vuxenmedicin. Så var det för mig ett stålbad. Det här var på 80-talet. Det var njuren på 4-2. Det var att anhöriga kan väl ta hand om sig själv. Och prevention fanns inte på kartan. Och då blev jag en frustrerad doktor som så småningom kom in i ett forskningsarbete. Som inte alls handlade om hälso- och sjukvården utan om samhället. Och där började min resa och det tänkte jag berätta för er. Jag tänkte börja med... Varför vill den inte?
Ja, det här är en bild ifrån ett tidsfönster i Europa där det hände väldigt mycket. Som ni ser att det är från 1970 till 2012. Och fram till mitten, eller högst upp så ser ni Sverige. Sverige har alltid tillhört de som lever längst. Och vi ökar vår medellivslängd. Förväntad livslängd vid födelsen, det är alltså samma som medellivslängd. Bilden för kvinnorna är nästan densamma. Vi blir äldre och äldre och Österrike som börjar en bit ner, de närmar sig Sverige. Men Österrikes granne Ungern, som ni vet ligger precis intill varandra, står stilla fram till 90-talet tillsammans med Polen. Men efter 92 så reser de sig parallellt med oss. Medan de två andra, Litauen och Ryssland, där är det hela havet stormar. Och vad var det som hände kring 90-talet? Jo, det var ju att Sovjetunionen föll. Och denna stora totalitära stat. Vi ska inte diskutera politik, men vi kan bara konstatera att vad som fram till 1992 så är hälsoutvecklingen helt stationär. Och så reser den sig i några länder och fortsätter att vara väldigt bekymmersam i andra länder. Och jag vill att ni ska ha med er den här. Det är punkt ett, att hälsan kan förändras väldigt snabbt inom några få år. Det här handlar inte om genetik. Vi vet att siffrorna är det inget fel på. Dödlighet kan man inte fejka och det är väl validerat. Vi vet också att hälso- och sjukvårdens bidrag är marginellt. Case fatality när man väl kommer in är skiljer kanske 20%, men inte så här många gånger. Jag kom in i det hela genom att det råkade vara så att min avhandling handlade 1992 om att försöka förstå varför en 50-årig svensk man, eller litauisk man, hade 4 gånger högre risk att dö hjärtinfarkt jämfört med en svensk. 4 gånger 50-åringar. Vi tycker de är gamla, men de är ganska unga. Då kan man fråga sig, har det här bäring på oss? Ja, det som hände i mitt avhandlingsarbete, det var att skillnaderna i allt vi hittade var så utbredda så att jag undrar om det var en mätfel. Så tänkte jag att om jag hittar samma skillnader inom länderna som mellan länderna så vågar jag tro på det. Det var precis det jag gjorde. Därför att vi har också skillnad i hälsa inom våra länder. Och det här är en bild från Sverige. Här har vi 1986 till 2016. Och som ni kan se att 1986 så var det egentligen ganska små skillnader. Och jag tror att väldigt många av oss lever med bild av att vi är ett välfärdssamhälle som har små sociala skillnader. Det som har hänt emellertid, det är att vi har fått stigande skillnader i hälsa. Och här är det då utifrån utbildningsnivå. Så att de flesta blir äldre men inte alla, och hälsoutvecklingen framförallt för de med lägst utbildning har gått långsamt och stagnerat och till och med tippat ner som ni ser på den nedersta grafen. I USA så kan jag berätta att där är det så att den mittenlinjen, den är horisontell och den nedersta linjen går neråt. För första gången i historien så lever barn, har barnen en kortare förväntad livslängd än de vuxna. För er som är i 30-årsåldern så innebär det alltså att de kompisar som slutade skolan efter grundskolan kommer att leva 6 år kortare än er. Jag tycker att det är mycket. Jag tror att ni tycker det också. Men jag tycker inte att man diskuterar det så mycket som jag tycker kanske man borde. Men det finns andra som tycker att det här är jättekonstigt. En av de största forskarna internationellt heter Johan Mackenbach. Och han har publicerat mycket om ojämlikhet i hälsa i världen och i Europa. Och han skriver så här att the persistence of socioeconomic inequalities in health, even in the highly developed welfare states of Western Europe, till exempel Sverige, is one of the greatest disappointments of public health. Health inequalities have not only persisted, they have even widened. Hela idén med välfärdssystemen som vi har, framförallt i Norden, det är ju att man inte ska behöva bli fattig för att man är sjuk. Eller inte ens behöva bli sjuk för att man är fattig. Man ska ha råd att få sjukvård. Och vi har alltså många bemärkelser. Gratis sjukvård, gratis skola, etc. Och ändå blir det inte bra. Varför är det då så?
Jag vill bara visa några grafer till. Här är en bild på första gångs insjuknande i stroke. Och den är fram till 2012, men det är senaste gången Socialstyrelsen hade den här eleganta uppdelningen. Längst ner har vi de äldsta, kvinnor till vänster, män till höger, 65 till 79 år. Och jag tror att ni vet att både insjuknande i hjärtinfarkt och stroke sjunker i den stora massan av de äldre. Men som ni kan se så är de socioekonomiska skillnaderna, de är de samma. I mittenåldern, 45-64 år, så är det ganska stationärt totalt sett, men med bibehållna skillnader. Och ibland de yngsta, det är alltså 35-44 år gamla. De är inte många, alltså det är 40 per 100 000. Men 40 per 100 000 män och kvinnor, 35-44 år på stroke. Och här är det stigande socioekonomiska skillnader och ökande incidens, framförallt både hos kvinnor och framförallt hos män. Den självskattade hälsan, skillnaden ökar, och idag ser vi större skillnad utifrån inkomstgrupp än utifrån utbildning. Självmord, vanligare ju lägre socioekonomisk situation, och inkomstrelaterad ojämlikhet och självmord har fördubblats 1994-2011. Och ni vet ju också att vi har sedan länge, det är ingen nyhet att vi har segregerat samhälle, det här är Linköping, där vi har delar som har väldigt hög socioekonomi oavsett om man tittar på utbildning, inkomst eller yrke. Och de som har mycket, mycket lägre. Lambohov är en stadsdel som är liksom tvåpucklig. Så det vi hittar är alltså att vi hittar skillnader för hälsa nästan oavsett vad vi mäter. Och kommer ni inte ihåg någonting av det här, så vill jag att ni ska med att utbildning är inte kausalt. Utbildning är ett proxymått. Därför är det lätt att få tag i. Och det är inte för att ni är smartare i första hand som ni kommer att leva längre. Utan det handlar om någonting annat som vi kommer till. Yrke, inkomst, om man har ett arbete eller inte. Eller boendeområde. Alla har detta. Men inte minst handlar det om intersektorialitet. Det vill säga att om man har mer än en av det vi ibland kallar diskrimineringsgrunderna, så har man en ännu mycket mer utsatt hälsosituation. Det vill säga, och det här är från USA, en afroafrikansk genderforskare som tog fram det här och sa att det är inte bara detta att jag är färgad, jag är också kvinna. Om jag dessutom hade haft en låg utbildning och en annan religion, då hade det varit ännu värre. Det är också så att de här skillnaderna återkommer för i princip vad man än mäter. Dödlighet och sjuklighet i våra folksjukdomar, sjukskrivning, självskattad hälsa, karies. Och inte minst nu, som ni vet, i covid-19-pandemin. Både risken att bli sjuk och död, men också hälsokonsekvensen av insatserna för att minska smittspridningen. Det vill säga risken för att förlora sin inkomst, att bli arbetslös eller uppleva den ekonomiska stress det handlar om, är ju oerhört mycket högre utifrån för de som har en utsatt situation. Och vi kommer tillbaka till det, men någonstans så har covid-19-pandemin rivit av täcket av det här som vi har vetat men ändå kanske inte pratat om så mycket. Och jag vill också skicka med det här att vi har en social gradient, det vill säga det här handlar inte bara om de fattiga eller de lågutbildade, utan det följer denna gradvisa skillnaden, stegvisa skillnaden hela vägen igenom. Så det handlar inte bara om de andra, utan det handlar om hela samhället, hela systemet. Om det är så att vi har skillnader för i princip alla mått på livsvillkor, alla mått på hälsa, och att det följer en gradient. Ja, vad kan det då handla om? Jo, det kan inte handla om någon enstaka specifik faktor. Utan vad det handlar om, det är då sårbarhetsfaktorer. Begreppet generell sårbarhet har från att varit väldigt gammalmodigt nu blivit väldigt, väldigt modernt. Och vi har också börjat kunna identifiera sårbarhetsmekanismer. En av de som är ledande i det här området är numera Sir Michael Marmot, som har tagit fram den här biopsykosociala förklaringsmodellen som jag tror kanske en del av er har stött på i undervisningen.
som alltså visar att genetiken ligger där under, men den visar vår specifika sårbarhet. Om jag, när min generella sårbarhet förändras, får cancer eller hjärtinfarkt. Och barndomens grundläggande betydelse. Högst upp så har vi då de materiella faktorerna och ekonomiska problemen. Och den här bilden illustrerar att ekonomisk stress, att vara utsatt och frustrerad, orolig för sin ekonomi, om pengarna räcker månaden ut, den är utomordentligt gradvis relaterad till grupper på arbetsmarknaden. Så att högsta tjänstemän har minsta problemet och är de icke-fackliga arbetarna högst. Studerande har det också förstås, men den ekonomiska stressen är inte densamma som den som är arbetslös och förtidspensionär. Att levnadsvanor är viktiga, det vet vi. Men det beskrivs ibland som den orsaken att man inte har tagit till sig informationen. Jo, levnadsvanor är viktiga, men de finns i ett sammanhang. Och det jag vill visa för er nu är de här andra, de psykosociala faktorerna. Där till exempel tillgången till sociala nätverk, det vill säga att man har någon som man kan få hjälp av i olika sammanhang, att vara integrerad i sociala sammanhang, att ha goda vänner som man kan få hjälp av och få stöd av, är genuint relaterat till socioekonomisk nivå. När jag gjorde min avhandling i Litauen så tänkte jag på mitt enkla sätt att om man lever i ett land som är fattigt och eller det är tufft, så håller man nog ihop. Man har nog starka vänskapsband. Det var precis tvärtom. De litauiska männen hade mycket tunnare sociala nätverk än de svenska. Och ni ser att oavsett utbildning som är rött, det vill säga den som har grundskoleutbildning har tunnare nätverk än den som har högskoleutbildning. Lila är yrkesstatus. Oavsett, och då är det de med lägst yrkesstatus, arbetare utan yrkesutbildning, upp till högsta chef. Självskattad ekonomi. Ljusblå, disponibel inkomst, mörkblå. Det här är en bild från Malmökommissionens arbete med jämlik hälsa som studerar andelen som anger att man har tillit till andra människor. Och andelen med låg tillit i olika stadsdelar, den ser ni varierar oerhört starkt. Och den som har högst andel med låg tillit är en stadsdel som börjar på R. Och då tror jag ni kan gissa vilken det är. Det här är en bild från den senaste gången av vår ungdomsenkät, som är en fantastisk enkät som genomförs av mina kollegor här på enheten för folkhälsostatistik i samarbete med ungdomarna. Det är årskurs 9 i grundskolan och årskurs 2 i gymnasiet. Och ungdomarna är med att ta fram frågorna och de är med att tolka dem. Och det här är en fråga som ungdomarna har tagit fram. Det vill säga om man tycker att man duger som man är. Och då kan ni se, som ni kanske känner igen, att killar är oftare tycker att de duger som de är än tjejer. Men framförallt så hänger det ihop också med om de tycker att deras familj har råd. Och medan 81% av killar i familjer som tycker att de har råd tycker att de duger som de är, så är det ungefär en tredjedel av tjejerna. 2/3 av tjejerna i familjer som inte tycker att de har råd tycker att de duger som de är. Spelar det någon roll, tänker ni? Det här är min sista sån graf som bara vill visa en sak till. Och det här är alltså hopplöshet. Hopplöshet är ett mått som man kan använda med 2 enkla frågor kring typ att det kommer aldrig bli bättre än så här. Jag har slutat att hoppas att det kan bli annorlunda. Och jag har en fantastisk amerikansk kollega som studerade här i Finland och han sa: "Psychometric people go mad. 2 simple questions and as good as smoking." Men det menade han att hopplöshet är en lika stark oberoende riskfaktor för sjukdom och död som rökning. Här kan ni bara röra se att här är det grundskola, icke grundskola. Och du vet nu att ha tagit sig igenom grundskolan och är en grundförutsättning för att kunna få ett arbete och komma vidare. Ni ser på de lila staplarna yrkesstatus att det är de med lägst yrkesstatus som har högst andel hopplöshet. Att de, som de ljusblå staplarna visar att om man har
självskattad ekonomi har samvarierat med hopplöshet, det är ju ingen Nobelprisfråga. Däremot så tycker jag att det är utmanande att den konkreta disponibla inkomsten, kvartiler, fjärdedelen med lägst disponibel inkomst har så mycket högre hopplöshet än den rikaste kvartilen i vårt jämlika land, som vi trodde. Och det kunde jag inte låta bli att ta med den här dikten. Man vill bli älskad, i brist därpå beundrad, i brist därpå fruktad, i brist därpå avskydd och föraktad. Man vill inge människorna någon slags känsla. Själen ryser för tomrummet och vill kontakt till vad pris som helst. Det här är ur Dr. Glas och skriven 1905, men illustrerar exakt vad vi, när vi beforskar de här psykosociala processerna, kan se händer när man känner att man inte är älskad, när ingen bryr en, och vad man då gör. Lika spännande som dikter är för mig att psykologiska faktorer är konkreta oberoende prediktorer för konkret sjukdom. Som ni ser i de vita staplarna här nere så är det just det som Kaplan sa. Hopplöshet ökar alltså signifikant risken att insjukna i hjärtinfarkt. Liksom exhaustion, vital exhaustion. Jag är så trött som ett batteri som håller på att ta slut. Depressivitet och depression. Men därtill, oberoende av depressivitet, så har vi alltså visat när min doktorand Oskar Lundgren, som nu är barnläkare här i Linköping, som visar att copingförmåga, självkänsla och känsla av sammanhang är oberoende skyddsfaktorer. Starka oberoende skyddsfaktorer har vi kontrollerat för precis allt man kan kontrollera. Det tycker jag är ganska häftigt. Och idag vet vi också sånt som, när jag läste medicin, må ni tro, det är ju väldigt, väldigt länge sedan, då sa de till oss att det finns de som tror att deprimerade kvinnor lättare blir sjuka och får cancer. Tror inte på det. Det är bara snack. Det är anekdoten. Vi ska bli riktiga läkare och inte lära en massa flum. Grejen är att då fanns det inte så mycket kunskap, men idag så finns det oerhört mycket kunskap som illustrerar hur vi upplever livet, på det sättet vi upplever livet. Om vi tycker att det är spännande, att det är en utmaning, att det är roligt. Eller om vi är rädda, uppgivna och har tappat modet. Det påverkar via HPA-axeln och via allt detta andra som ni kan så väl. Hela de här systemen är så förknippade också med vår upplevelse av tilltro till livet. Och jag hoppas ni kommer ihåg att kortisol inte är ett farligt gift utan ett överlevnadshormon. Vi måste kunna reagera med det för att kunna hantera låggradig inflammation. Och samma faktorer som relaterar till hjärtinfarkt relaterar också till de här faktorerna. Det vill säga de skyddande faktorerna samvarierar med låga nivåer av IL-6 och riskfaktorerna med höga nivåer. Och även matrixmetallet protein A, alltså det som vi kopplar mest nu till vulnerabla plack, har samman med den här psykologiska profilen. Så sammantaget så vet vi ju faktiskt väldigt mycket. Vi vet att den som har mer utsatta livsvillkor, fler negativa livshändelser, en mer ogynnsam arbetsmiljö, skador och våld, ogynnsamma levnadsvanor, tunnare socialt nätverk, lägre tilltro till egen förmåga, lägre tillit till andra och också en ökad sårbarhet. Och vad kan vi då göra åt det, tänker ni? För 10 år sedan så var det ganska dystert att föreläsa om det här, därför att man kom liksom hit och sen så frågade studenterna vad ska vi göra, och då hade man inte mycket att komma med. Men sen dess har det ändå hänt ganska mycket, och jag tänkte berätta om vad som händer och sen vill jag diskutera varför det inte händer ännu mer. Samma Michael Marmot som skapade den här eleganta biopsykosociala modellen var också den som ledde den internationella kommissionen för jämlik hälsa. Och här är det verkligen global hälsa. Ni som brinner för detta känner igen det mycket väl. Här är det absolut fattigdom. Här är det barn och mödradödlighet. Det handlar om skola etc. Men det finns också här. Och här är Marmots review av just den här East-West divide. Som jag visade på den allra första bilden. Han har studerat det jättemycket.
och alltså kunnat visa detsamma som vi diskuterar här. Att det handlar om materiella villkor, men det handlar inte framförallt om psykosociala faktorer, om hopp och framtidstro. Sveriges kommuner och landsting, som det heter då, började jobba en hel del med de här frågorna, engagerade olika aktörer i landstinget, men det har inte varit någon stor nationell samling kring det här förrän på senare år. Malmö stad hade ett väldigt, väldigt omfattande arbete, Malmös väg mot en hållbar framtid. Och om ni går in på Malmö stads hemsida så finns det, tror jag, 20 fantastiska vetenskapliga rapporter om allt om fattigdomens betydelse för sjukdom till barns hälsa. Och vi här i Östergötland hade en Östgötakommission som jag hade äran att vara ordförande i och som arbetade 2012 till 2014. En annan gång kan jag berätta ännu mer om den, för det var fantastiskt spännande därför att vi jobbade väldigt, väldigt nära politikerna. Och att det var när man talar i sakfrågor så var man oerhört överens. När jag visade de här bilderna som vi tog fram så var det ingen politiker som tyckte det var okej, utan alla sa att så här kan vi liksom inte ha det i Östergötland. Gör något. Och det vi landade i efter omfattande diskussioner och arbete, det var att vi tog fram den här modellen som är en vidareutveckling av den. Jag är alldeles säker på att ni har sett massa regnbågsmodeller genom året med alla de här halvcirklarna av de olika bestämningsfaktorerna. Men vi gjorde den lite, tyckte vi, bättre. För vi förtydligade den så tillvida att det som är längst ut, där ser ni, det som är orange, det är det som politiken i första hand påverkar. Det är just samhällsutvecklingen. Ekonomi, miljö och social hållbarhet, det vill säga den ekonomiska, den ekologiska och den sociala hållbarheten. Samhällssystemen, det som skiljer Östeuropa från Västeuropa, vill jag påstå, och som visade sig ha en oerhört prägling på människors hälsa. Ringen innanför har vi de samhällsarenor. Michael Marmot brukar säga places where people live, love, work and die. Det är alltså det vi lever, verkar, älskar och dör. Det är boende, närmiljö, fritid, kultur, föreningsliv, skola, utbildning, arbete, försörjning, hälso- och sjukvård som jag kommer tillbaka till strax. Omsorg, socialt arbete. De här präglar den socioekonomiska situationen vi får. Vår möjlighet att få den utbildning som passar oss. Att få det yrke som passar oss. Att få en inkomst som vi kan försörja oss på och arbete. Som i sin tur har bäring på levnadsvanor och beteende och socialt sammanhang. Där slutar de här halvcirklarna i nästan alla tidigare halvmånader. Och jag har alltid frågat varför det inte har funnits några psykologiska faktorer med. Och så har jag fått veta att det här är till för politiker. Och Margareta, politiker kan inte påverka hopp och framtidstro. Så frågade jag våra politiker vad de tyckte om det. Och det tyckte de att de faktiskt kan. Och det är precis så det är. Politikens grundkärna är ju att hjälpa till att skapa ett samhälle där alla kan känna tilltro till egen förmåga, tillit till andra, hopp och framtidstro. Och den här ligger längst in, för det var det som alla politiker från oavsett parti tyckte var kärnan i det vi ville diskutera och arbeta för. Sen var det ingen som ville ha någon ring där det står fysiologi, det tyckte alla var töntigt. Så därför är det lilla hjärtat i mitten där illustrerar hur de här olika ringarna går hela vägen in i oss och påverkar vår sårbarhet. Kön, ålder och arv är det som det är då på specifika sårbarhet. Och på höger sida så har vi då skrivit människosyn. Därför att om man inte tycker att alla människor har samma värde så är det ingen idé. Då kan vi lägga av. Men här handlar det om att verkligen resonera om alla människors lika värde. På den andra sidan så diskuterar vi då proportionell universalism. Och det är Michael Marmots begrepp, det enda som politikerna tyckte var riktigt dåligt. De ville inte ha med dem, de tyckte att man ska alla insatser till alla efter behov. Men Marmots poäng är att vi måste ha universella insatser till alla i proportion till behoven. BVC och MVC hos oss är ju i grunden detta.
alla går till BVC eller MVC. Och väl där så är det, eftersom jag har jobbat mycket på BVC som barnläkare, så vet jag att det är ganska okomplicerat att sedan fixa ett extra besök eller någonting annat. Men fortfarande så kan det bli mycket bättre på den professionella delen. Familjecentraler till exempel är en sån jätteviktig sak. Det här var den bilden som var det som i princip stack hål på de politiska konflikterna när vi drog igång det här. Därför att det som ofta blir en bekymmer, och kanske några av er har suttit och funderat på det här, är det inte egentligen så att folk får ta sig i kragen? Vi kan väl ändå inte ta hand om alla människor, de måste väl ändå ta sitt eget ansvar. Och några kanske säger att ska verkligen samhället hålla på och socialingenjörskonst, det är obehagligt. Och den här bilden vill illustrera det, det är att jag som individ har alltid självklart mitt eget ansvar. Det är till och med så att det är roligt att leva. Jag har fått kritik för att gubben är glad, hälsa är så jobbigt. Nej, det är roligt att leva. Men alla har olika lutning på sin backe. En del har, som en kamrat till mig sa, skulle också ha en liten ryggsäck. Vi har olika tunga ryggsäckar beroende på vår historia. Alla vi som kan påverka möjligheten att minska backens lutning, vår uppgift är att hjälpa till med det. Så det är både individens och samhällets ansvar. Och utifrån den här bilden så försvinner väldigt mycket av det som ibland blir meningslösa diskussioner, därför att det handlar om båda delar. Utgångspunkten i Östgötakommissionens rekommendationer, det var just den här innersta ringen. Det var det som alla politikerna och vi tjänstemän enades om, att det här är liksom kärnan. Utifrån det bygga, vad är det som då skapar det? Den andra meningen tar med, för jag tror att det är den som är den viktigaste. För att jag hävdar att det är möjligt att påverka. Det är möjligt att få det bli bättre. Om man respekterar att det här inte är en quick fix, utan det handlar om att agera utifrån det komplexa sambanden som är dess grund. Och att tillämpa ett arena perspektiv som innebär att man arbetar utifrån alla de här olika livsmiljöerna. Till exempel skolan, lekplatser, arbetsmiljö, fritid. En god vän till mig uttryckte det så här, att den här första bilden, om ni såg att det var väldigt små skillnader för 40 år sedan, och det nu är så här stora, så måste vi ju kunna klara av att gå tillbaka och skapa, inte för att utvecklas bakåt, men då måste vi kunna reparera det. Men det finns ingen så att säga enkel lösning, och det här är inte en rapport så gjorde vi det så det är klart, utan det handlar om att arbeta på ett nytt sätt. En process, ett gemensamt långsiktigt arbete. Sen kom det då också en nationell kommission för en jämlik hälsa, och jag vet inte om ni minns, men vår nuvarande statsminister för 6 år sedan sa han i sin regeringsdeklaration att vi ska sluta hälsoklyftorna på en generation. Därför tillsätter jag en nationell kommission för jämlik hälsa. Den tillsattes 2015 och jag var faktiskt med den. Vi var 10 stycken och vi var 3 läkare. Vi lämnade slutbetänkandet i juni 2017 och så gick den på remiss. Och de här, om ni är intresserade, så är det här typ 3 stycken läsvärda böcker. Den ljusblå är som en lärobok i socialmedicin. Den rosa är en beskrivning av vilka som jobbar med de här frågorna och hur de olika statliga myndigheterna, till exempel Skolverket, ser på hälsa och sjukdom. Och den ljusgröna är då förslag till åtgärder. Riksdagen beslutade i juni 2018, Sveriges riksdag beslutade att sluta de påverkbara hälsoklyftorna inom en generation. Det tycker jag är ett ganska intressant och radikalt mål. Men det har gått snart 2,5 år, så att vi måste jobba lite mer, tror jag. I alla fall på den nationella nivån. 8 målområden. De tidiga livet. Kunskaper, kompetenser, utbildning. Arbete, arbetsförhållanden och arbetsmiljö. Inkomster, arbete, försörjningsmöjligheter, boende, närmiljö, levnadsvanor, kontroll, inflytande, delaktighet. Och för var och en av de här så kan ni se att vi har specifika förslag
Till exempel en sammanhållen MVC, BVC, elev- och ungdomshälsa på ettan. Idag är det två huvudmän och det är inte självklart att informationen från BVC kan förmedlas över till elevhälsan. Skolan som hälsofrämjande arena, inte i första hand att man äter nyttigt utan att trygghet, gemenskapen, att det är rörelseglädje. Och men också tidiga insatser för skolmisslyckanden. Boende, närmiljö, levnadsvanor, kontroll, inflytande och delaktighet. Och nummer 8, en jämlik och hälsofrämjande hälso- och sjukvård. Och då vill jag diskutera det lite grann därför att det här handlar om den jämlika vården som jag tänkte avsluta med nu några minuter. Och den här cancerfondens rapport visar, det här är antal insjuknade per 100 000 utifrån socioekonomi. Där ljusvit är högst socioekonomi och ljusgrå är lägst. Och som jag tror ni känner igen så bröstcancer som är högst upp till vänster. Och malignt melanom som är högst upp till höger och prostatacancer, stora staplarna i mitten. Där är det ju högre antal insjuknade i högre social grupp. Tittar man på antal avlidna så är det precis tvärtom. Det är fler som dör i bröstcancer. Eller i bröstcancer är det ungefär plus minus noll. Men det är fler som dör i låg social grupp i prostatacancer. Och oavsett insjuknande och död så lungcancer har en oerhört stark trappa och övriga cancerformer. Och skillnaden när det gäller, kontrasten när det gäller bröstcancer och prostatacancer, det är ju väldigt mycket tidig diagnostik. Att högutbildade kvinnor oftare går på cancerscreening och deras cancer upptäcks tidigare. Bo Burström som är den klokaste man jag känner, han är socialmedicinare i Stockholm och har beskrivit den här vägen genom vården för att försöka förstå vad det är som händer och kan hända. Och när det gäller steg ett här så är det vi pratade om i första början här att när en patient kommer till vården, den här ryggsäcken jag pratade om, så har man ju olika mycket riskfaktorer med sig. Vissa är alldeles friska, andra har en massa sjukdomar och vissa har ett fantastiskt liv och andra har ett ganska tufft liv som påverkar deras sårbarhet när de kommer in. Och om ni vill kan vi gärna diskutera min tanke att man kanske skulle på samma sätt som man har en röd varanflagga hade man på min tid. Att man kanske skulle ha en orange flagga för den som är sårbar, psykosocialt sårbar. Nästa steg är tillgång till vård och utbud av vård. Och då är det som så att 1 av 4 anser att de inte har tillgång till den vård de behöver. Men 1 av 5 avstår från att söka vård fast de anser att de har behov. Ofta är det kvinnor och ofta lågutbildade. Och det här behandlar ju både om närhet, öppettider, hur man söker kontakt och man begriper sig på telekul. Det handlar inte sällan om ekonomi. Det är inte alla som har råd eller möjlighet att ta ledigt från jobbet. Kulturella skillnader, förväntningar och erfarenheter, men inte minst tillit. Det är inte så sällan som den som har blivit besviken tillräckligt många gånger inte vill försöka igen. Och sen skriver Bo så vackert att i den bästa världen så konsumerar individen den vård han hon behöver. Och vi tillbaka då till cancerfonden så har de gått igenom och visat att hur man än mäter så är det att lågutbildade och äldre får sämre diagnos, längre väntetider, mindre aggressiva behandlingar, sällan multidisciplinär konferens, sämre rehabilitering. Vårdanalys har sagt att geografiska skillnader mellan vårdgivare, det är ju nästan alltid organisatoriska orsaker, medan skillnader med befolkningsgrupper inom vårdgivare kan ju inte vara det. Och att det handlar om vårdmötet. Jag ska bara nämna 2 saker som jag tycker är viktigare. Det ena är begreppet hälsolitteracitet. Vilket är ett väldigt roligt ord för att det är ett konstigt ord som inte går att förstå. Och som betyder att man ska tala så att det går att förstå vad man säger. Förmågan att förvärva, förstå och använda hälsoinformation. I stora internationella studier så är det
också i Sverige, så är det att ungefär hälften av befolkningen inte riktigt har förstått vad man har sagt när man lämnar vårdbesöket. Det är inte så att man inte förstår svenskan, men att man har en rad frågor för att man inte riktigt förstod vad det betydde. Om ni inte tror att det är sant så kan vi prata om det sen. Men jag tror att det här är någonting vi måste resonera om. Och att det självklart är så att har man ett annat modersmål än svenska och lägre utbildning, så är det svårare. Och det är en fantastisk kvinna ifrån Boston i USA som säger att vad det handlar om är att lägga ansvaret på oss själva och kommunicera tal och skrift så att alla kan förstå. Och det finns metoder som teach-back-metoden, att aldrig någon som frågar om patienten förstod, utan att alltid lägga det på sig själv, att jag vill se om det gick att förstå det jag sa, och därför vill jag att du, om du berättar för mig vad vi kom överens om, så ska jag se om jag kunde förklara. Nej, det gick inte så bra, jag ska förklara en gång till. Och så lägger man det på sig själv. Och det andra är normkritik, den normmedvetna vården. Det här är ett gäng från Göteborg som är fantastiska, som ni också kan läsa om ni vill. Som säger att det är vårdens ansvar att kompensera för patientens skiftande förutsättningar. Inte patientens ansvar att anpassa sig till vårdens skiftande förmåga. Och en sista om det här. Det här är mammografiscreening och det är Malmöbild av samvariation mellan mammografiscreening och socioekonomisk situation. Som ni ser att den varierar väldigt. Men det finns fantastiska arbeten, inte minst ifrån både i Malmö och Göteborg, där dolor som följer med kvinnor både till mammografi och till cytologscreening, och där man har ökat deltagandet med 40-50%. Och där tänkte jag landa så att vi hinner resonera. Jag har ett par slutbilder sen som jag kan ta sen, men om vi stoppar ett ögonblick här. Är ojämlik hälsa ett problem i Sverige? Tycker ni det? Och om det är, så varför pratar vi inte så mycket om det? Och medan ni tänker så tar jag mina allra sista bilder, för att jag vill bara påminna också om att det som händer just nu är någonting som är både hemskt och kanske bra. För denna oerhörda samhällskris med exceptionella konsekvenser i form av arbetslöshet och ekonomiska problem och social isolering drabbar ju de redan störst utsatta mest. Och kan därför öka ojämlikheten i hälsa om vi inte gör något. Men den innebär också en möjlighet, därför att medvetenheten har ökat kraftigt. Vi ser en ökad samverkan inom och mellan organisationer och ökad medmänsklighet och vilja att hjälpa varandra. Det vill säga krisen, då den nya krismyndigheten kan möjliggöra den kraftsamling som är nödvändig för att minska skillnader i hälsa och skapa ett hållbart samhälle. Vad tror ni om det? Eftersom ni är ni och eftersom ni är så engagerade, så vill jag, detta min allra sista bild. Ibland så kan det bli en målkonflikt, så att jag får ibland veta att nu är det så här att ekologiska problemet är de största och de måste vi lösa först och sen kan du komma med dina sociala problem. Men de här tre, ekonomisk och social och ekonomisk hållbarhet, måste ju ske tillsammans. Och det finns i Agenda 2030. Men med risk för att sampa på ömma tår, så hävdar jag att man måste vara tydlig med att leta efter jämlikhetsperspektivet. För det finns inte alltid explicit, tycker jag. Utan att vi efterfrågar och synliggör och diskuterar jämlikhetsperspektivet och ser att alla har att vinna om vi samarbetar i detta. Nu var det min sista bild. Ja, tack så jättemycket, Margareta. Som sagt, om någon vill säga någonting, är det bara att ni skriver till mig och så kan jag på så sätt sätta på er mikrofon. Alternativt att ni bara skriver frågor i chatten. Det går precis lika bra. Eller på Facebook-sidan om det är där ni är inne. Men jag tänker att vi börjar med en fråga till dig, Margareta. Låter det bra? Det går ju så jättebra.
Och då egentligen vill jag inleda lite med kring, du nämnde lite i början kring hur du började, hamnade in på just socialmedicinska fältet. Mm. Men var det någon specifik händelse eller något specifikt möte som fick dig extra engagerad och började brinna för det här ämnet? Ja, så det tog ju, det ena var att när jag lämnade barnkliniken så blev jag och gick över till vuxenmedicin, detta isvattenbad där jag tyckte att kliniken fungerade så omänskligt, som gjorde att jag blivit intresserad av att utveckla hälso- och sjukvården och att vi är i många avseenden en världens bästa vård rent tekniskt, men inte alltid mänskligt. Men det andra som var, det var när jag kom, blev distriktsläkare och vårdcentralschef, eller distriktsläkare, chef var jag också sen, när jag minns att jag kan nästan skämmas, eller jag skäms förstås, men jag vet att jag tänkte när en del patienter sökte ganska ofta att de var nog lite ängsliga, och sen så var det hela familjer som sökte ofta, så var det hela gatadrätter man sökte ofta. Och det var i de familjerna som pappan fick en infarkt när han var 45. Och det var där barnen hade de riktigt fula otiterna där puset rann. Och så började jag fundera på om det kan vara så att man är mer sårbar för sjukdom för att man har en tuff livssituation. Men det var också inne på kliniken när jag skrev ut negativa infarktobser och de inte blev jätteglada när jag kom med det goda beskedet att det inte var någon infarkt, utan fråga vad är problemet då? Nej, det vet inte jag. Alltså, så att just det här med helhetssynen och det långsiktiga, det växte fram steg för steg för steg. Så, utveckla påståendet att utbildning inte är kausalt, det var en jättebra fråga. Det finns fortfarande både till och med forskare, men inte minst väldigt många politiker som tror att det är utbildning som är grejen. Ganska enkelt därför att de allra flesta grafer använder utbildning. Det har det enkla orsaken att det är den vanliga, det är det enklaste att få tag på. Det är siffror som är lätt att få tag på och att fråga efter inkomst anses svårt och det är svårare att få tag på. Men det finns till och med en alldeles färsk artikel där två ledande forskare säger att vi nu har upptäckt att utbildning inte är kausalt. Blir ni besvikna då? Nej, jag blir inte besviken alls. Därför att om utbildning vore kausalt så är det två otäcka saker. Det ena är att det är en väldigt deterministisk sak. Då kan du inte ändra på någonting. Men så länge man har trott det så har man ju liksom sagt att bara fler och fler utbildar sig längre och längre så blir alla friskare. Men det blir ett spännande samhälle om alla är överläkare och professorer. Vem ska då bygga gator? Men framförallt så när vi studerar de här sakerna så ser vi att det är inte utbildningen i sig, utan när vi studerar på vad är det som kan förklara utbildningsskillnader i hälsa. Ja, det första stora det är ju inkomsten, materiella faktorer, möjligheten att försörja sig. Men den andra lika stora är ju självkänslan, självförtroende, möjligheten att påverka sin arbetssituation, arbetslivet, stoltheten. Och med den så kommer också de sociala nätverken och det andra. Så det är en proxyfaktor. Förstår du? Har jag förklarat så du förstod? Annars får du fortsätta. Tack. Sen har vi en fråga från som ska vi se här, som var Vad heter studien du nämnde? Var det den senaste om de här som säger att utbildning inte är kausal, så kan jag skicka dem till dig, Sara. Eller var det någon annan? Ja, den kan jag skicka. För medan ni funderar, får jag fråga er en sak? Är det tillåtet?
Gör det. Alltså jag är nyfiken på vad ni tänker. Är den här skillnaden hälsa som vi ser i Sverige, är det ett problem tycker ni? Eller är det en icke-sak? Om det är en icke-sak, så förklara för mig varför. Och om det är ett problem, kan ni hjälpa mig att förstå varför diskussionen på den nationella nivån är så totalt blek? Varför finns inte det här med i partiledardebatten? Varför är det ingen som slåss om det här? Är det för att det är ointressant eller kan det finnas någonting annat? Är det någon som har någon tanke? Som sagt, är det någon som vill säga någonting så får ni skriva det i chatten så sätter vi på mikrofonerna på så sätt. Alltså, om jag då provocerar lite grann så tänker jag nästan så här att strunt samma vad ni tror att jag är. Jag är dotter till en högerpartist kan jag berätta. Och jag tror att han inte heller hade gillat det här. Och det var fascinerande att alla politiska partier tyckte att det inte är okej. Så länge man inte pratar klass så går det jättebra att prata om skillnader i hälsa mellan grupper med olika livsvillkor. Det är möjligt, men jag upplever ibland det går inte att lösa med enkla populistiska åtgärder och det är väl det som är problemet. Alltså det är på ett sätt för svårt. Det är så grundläggande viktigt och man talar om samhället som drar isär de yttersta grupperna med utanförskapsområdena, det är ju liksom toppen på isberget, det är det som är det allvarligaste, men det här har bäring hela vägen igenom. Och jag tror ibland att det är någon form av politisk feghet på något sätt. Att man inte vågar ta upp de här frågorna för att man tror att man uppfattas som vänsterpartist fast man är liberal. Det dök upp en kommentar i chatten om för svårt att lösa enkla populistiska åtgärder kanske, som var som svar. Ja, precis. Och jag tror att det handlar om det, precis. Sen tror jag också att det handlar om att vi kanske måste fundera på hur vi använder vårt begrepp. För det var en debattartikel nyligen i en ledare som säger att jag vill ha frihet hellre än jämlikhet. Det är de som står emot varandra egentligen. Franska revolutionen hade också det här problemet. Jag vill att ni går hem och funderar på det i natt och så kan ni skriva en mejl imorgon och så säger ni att jag har lösningen. Men även där hade de problemet med friheten efter alla dessa översitterier och jämlikhet. Och vägen till det var det de kallade broderskap. Ett väldigt gammalt modigt ord som heter solidaritet. Så någonstans så måste vi kunna lösa målkonflikten i alla människors möjlighet till frihet. Men det måste ske på ett jämlikt sätt så att det faktiskt inte en frihet som inte blir på den andres bekostnad. Vad gulliga ni är som har sådana här röstningar. Vad glad jag blir. Och än så länge svaret vi har fått in av 5 stycken som har röstat är att alla säger ja. Mm. Att det finns ojämlikhet. Man får säga nej också. Om är det någon som säger nej så säg det gärna, så är det spännande att diskutera. Tänkte att jag skulle ta en annan fråga. Och lite då som vi som läkarstudenter eller yngre läkare, hur kan vi själva jobba på vår normmedvetenhet när vi träffar patienter? Jag tror att man behöver jobba i grupp med det här. Jag var på ett väldigt spännande möte, kan berätta, som jag blev inbjuden. Det finns diskriminerings- och ombudsmannen har
ni minns inte vad det heter, men de som jobbar med diskrimineringsfrågor här i länet. Jag var på ett sånt möte och det kom en kvinna fram som är IVA-läkare i Norrköping och som frågar och som är engagerad i det här och som bjöd med mig till ett möte dit. Och jag var lite nervös för om IVA-läkarna kunde vara intresserade av det här. Och det blev en jätteintressant diskussion som landade i att för att ha en möjlighet att komma vidare så måste vi få tillfälle att stanna upp ibland och reflektera. Och resonera med varann. För just det här normkritiskt förhållningssätt. Att diskutera vad är det som gör att jag faktiskt känner att jag känner mig obekväm i vissa situationer. Vad beror det på? Och för att jag inte känner igen mig i det här. Väldigt mycket tror jag handlar om att som allting annat se det och ta det. Det var den här kvinnan, hon öppnade mötet på ett fantastiskt sätt, hon som arbetar med på DO. Därför att när hon skulle börja prata så tog hon fram en tidning. Det var varsitt tidningspapper och gav till oss. Och sa att knyckla ihop det här och så tänker du på vad som du tycker att du önskar det allra mest. Jag tänkte, vad ska det här bli för konstigt? Och sen så fick jag en papperskorg som hon ställde på min sida av bordet. Så skulle alla kasta den där i papperskorgen. Och för mig var det ju lätt. De på andra sidan borde bli ganska sura och sa att det är jävla orättvist. Ja, säger hon. Livet är orättvist. Och det blev liksom en öppning i att någonstans lite aha. Det låter trivialt men det var en ganska intressant öppning. Men att någonstans stanna upp och reflektera över varför det är så här. Det är ju många olika typer av grupper som är... Alltså en grupp som jag inte har nämnt, alltså vi har pratat socioekonomi och vi har pratat etnicitet och vi pratar kön. Men i olika sammanhang så dyker det upp en grupp som är tyst, som vi inte benämner. Kan ni tänka någon grupp som jag inte har nämnt här, men som och vi pratar om för lite som kanske är den mest diskriminerade vården? Vilken skulle det kunna vara? Läkarstudenter på TTI har haft ett seminarium senaste åren där man tar med sig ett fall som man har reagerat på och resonerat tillsammans. Och förra året så var det ett par sådana här. Vad skulle det kunna vara? Här kom det ett förslag på papperslösa. Papperslösa, Men papperslösa är nästan för självklart. papperslösa ensamkommande killar från Afghanistan och människor som inte kan språket och andra kulturer. Men någonting som vi inte ens kanske vågar prata om. Psykisk ohälsa. En patient som har en psykisk eller en psykiatrisk diagnos. Där det finns risk att vi, och det här är inte jag som hittar på just nu, utan det var vad de här unga vakna studenterna beskrev att man ser när man är på vårdcentralen om det är en ny patient att det finns doktorer som scrollar diagnoslistan och så säger psykdiagnos, okej, då vet vi vad det här är när man söker för magbesvär. Kan det vara så? Absolut. Och ja. Nej, fortsätt du. Nej. Jag har en fråga sen bara. Ja, precis. Och jag tror att det här, det finns ett underlag som jag kan skicka till er, som just den här Malena Lau har tagit fram, som heter, jag tror den heter Riva hinder, ett redskap för att öka normmedvetenhet och kulturell kompetens. Jag kan skicka den till dig så kan du skicka den, det finns en, den är jättebra. Det var en kommentar på tidigare resonemang som du hade. Och det var, kan det bero på svårigheten för politiker att dra skiljelinje mellan personligt ansvar och samhällets roll? Ja, jag tror att det faktiskt är så. Utifrån att man inte har sett våran bild. Nej, men utifrån att man liksom inte har insett att det faktiskt handlar om båda delarna. Om man inte kan sitta ner och säga att det är inte det ena eller det andra. Samhällets roll minskar inte eller försvinner inte därför att individen ska ta ett eget ansvar.
Men jag tror att det är precis den gränsdragningen. Och där man ibland, tror jag, fastnar i ideologiska krumbukter. Istället för att tala sakpolitik, klart, eller sakfrågor. Jag tänker att vi tar några avslutande frågor. Och då var det en just kring rasism, i och med att det är högaktuellt i och med Black Lives Matter-rörelsen. Och hur tänker du att rasismen påverkar både vården som ges, men också hälsoläget hos icke-vita personer? Alltså det här är ju... det är ju så mångbottnat det där, för att det är... Jag tror att det är väldigt många som förnekar att de har fördomar, som inte vill erkänna det. Det påverkar möjligheten till arbete, alltså när det gäller samhällslivet totalt sett. Den här intersektorialiteten slår ju igenom i Sverige också. Jag kan annonsera faktiskt att i nästa vecka så kommer en debattartikel i Dagens Medicin där jag har äran att vara med och skriva tillsammans med några unga forskare i ämnet. Det vi diskuterar är samma rubrik, men rasism. Rasism även i Sverige, och då diskuterar vi just det här, vikten av normmedvetenhet. Som ju liksom är hela vägen igenom. Och fastän man blånäkar så finns det där. Och det är... Det som är det utomordentligt svåra att hantera, det är att möta populistiska uttalanden som någonstans, alltså som drivs av vissa partier med den försåtliga bilden av att de flesta tänker ju faktiskt så här, och det är tillåtet att tänka, istället för att locka fram det andra och säga att varför tänker du så? För att det, du vet ju kanske egentligen själv att det är på ett annat sätt. Så vår stora tendens att generalisera och förenkla, men också att vi lever i alldeles för schatterade sammanhang. En snabb sista kommentar. Vad ska vi ta med oss från det här som yngre och blivande läkare? Jag skulle vilja skicka med er att inse att se att de jobbiga patienterna är väldigt sårbara. Många utav de mest utsatta är ju ganska jobbiga när de kommer. Den arbetslösa ensamstående mannen som dricker lite för mycket, han säger ju inte vad du är jätterar och trevlig, utan han säger varför är du en så jävla doktor? Och så börjar han i ett dåligt läge, och att de ska se sårbarheten hos de jobbigaste patienterna. Det är ett budskap. Toppen. Tack så jättemycket. Då vill vi tacka. Tänker att vi rundar av där. Om inte du har något snabbt att tillägga, Margareta? Nej, jag vill bara tacka för att jag fick vara med. Och för att vi fick prata om de här sakerna som jag tycker är så viktiga. Och tack för alla era kloka frågor. Det är... Man blir så där glad när man är gammal och får kloka frågor från er. Vi tackar dig så jättemycket att du ville vara med. Och så innan vi avslutar så vill jag bara passa på att tipsa om fortsättningen av Global Health Week, som kommer fortsätta nästa vecka med ett event från, nu ska vi se här, från Umeå tror jag det är, som handlar om sociala determinanter och framförallt hur internationella handelsavtal påverkar hälsan. Och det kommer hållas på måndag nästa vecka klockan 18. Får jag säga en sak till innan vi stänger? Ja, absolut. Bara en liten sak, nämligen att om någon hade sagt till mig när jag var lika gammal som ni att jag skulle bli socialmedicinare, så hade jag blivit kränkt, för det var det töntigaste jag visste. Jag skulle bli kirurg eller någonting annat. Jag vill bara berätta att socialmedicin är en specialitet som är jättehäftig. Jag tror att man ska jobba några år först och ha mycket klinik på fötterna. Men sen är det oerhört spännande, och det är möjligt, för att vi har precis fått ett uppdrag från
departementet via Socialstyrelsen att se hur man kan, de vill nu veta hur man kan se till så det blir fler ST-block i socialmedicin. Så det kommer att skapas fler ST-block i socialmedicin i hela landet, inte bara i Östergötland. Så välkommen. Jättekul. Det får vi absolut hålla ögonen öppna för. Det tycker jag. Sen ska jag också bara säga, vill ni veta mer om kandidat under läkarföreningen så kommer vi ha en digital infokväll den 27 oktober. Kika in på vår Facebook-sida så kommer dyka upp ett event. Och för er som är lokalt här i Linköping så håller vi ett quiz imorgon på Kårhuset kollektivet med tema just global hälsa. Då tänker jag att vi avslutar och vi tackar Margareta så hemskt mycket för att du vill vara med oss ikväll. Tack själva. Hej med allihopa. Ha det bra.